Tjena massa allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ut i världen för att det är det mest helt enkelt. Hur mår ni och vad ska ni göra? För nu är ju skriven och kommentar för att svara. Det är kul att veta vad man ska göra den här dagen faktiskt. Idag ska jag faktiskt säga grattis till de som är närmast helt enkelt. Så, idag är det torsdagen den 11 januari 2024. Vi är vecka 2. Och det är två stycken som är närmast helt enkelt. Den första personen heter Jan. Eller Jan, ja. Grattis på din namnsdag, hoppas att du får en fantastisk trevlig dag. Och känner mig till Jan så får ni jättegärna skicka iväg en hälsning till den personen då, helt enkelt. Annan person heter Jannike. Grattis på dig, hoppas att du får en fantastisk trevlig namnsdag helt enkelt. Ja, hoppas att ni får bli glada för min hälsning som jag skickar iväg på YouTube helt enkelt. Men det här var en snabb liten video på min YouTube-kanal. Glöm att likea, kommentera, prenumerera och subscribe på min YouTube-kanal. Så ses vi i nästa video. Ha det bäst, hoppas om jag. Hej då.